Röd 43, kapitel 6. Elins mamma ska få lönehöjning och chefen låter henne välja mellan två alternativ. Alternativ 1. Du får ingen ökning denna månad, men 12% ökning nästa månad. Alternativ 2. Du får 6% ökning denna månad och 6% ökning nästa månad. Vilket alternativ ska Elins mamma få ut mest pengar efter de två månaderna? Då kan man göra så att man antar att hon har en månadslön. Då antar vi. Antar. En månadslön. Bara för att vi ska få någonting att räkna på. Och välj nu inte en månadslön som är jätteojämn, utan välj någonting som bara blir lätt att räkna på. Då väljer vi en väldigt konstig månadslön. Vi väljer exempelvis 100 kronor, säger vi att de tjänar i månad. Väldigt orimlig summa, men väldigt lätt att räkna på. Vi säger att de tjänar 100 kronor i månaden. Och så tar vi alternativ 1 först. Vad innebär detta då? Jo, då får hon ingen löneökning första månaden, men sen får hon 12%. 12% är ju en förändringsfaktor på 1,12. Så gånger vi den med 100. Så efter de här två månaderna så skulle hon då ha en månadslön på 112 kronor. Ja. Är det bra eller dåligt då? Då kör vi alternativ 2. Alternativ 2. Då får man först 6% första månaden. Då kommer jag visa två sätt att räkna ut det här. Det ena är att vi först räknar ut 6% ökning första månaden. Då får vi en ny månadslön. Så räknar vi 6% på den. Och sen ska vi visa ett annat sätt där man kan räkna ut vad 6% på 6% är. Men först metod 1. Skriver vi metod 1. Efter en månad så tjänar hon då 100 kronor gånger 1,06 är alltså förändringsfaktorn om man ökar 6%. Då blir det 106 kronor tjänar hon efter första månaden. Efter andra månaden då? Efter två månader. Nu ska hon få 6% igen. Men då får hon ju inte det på 100 kronor. Utan på 106 kronor får hon 6%. Så tar vi mina räknare till det. Det blir 112,36 kronor. Tjänar hon då. Ja. Okej. Okay. Vad gör vi sen då? Och så ska vi jämföra förslagen. Det blir inte så jättestor skillnad det här. Vilket tjänar hon på? Vilket får hon ut mest pengar på? Det förslaget eller det förslaget? Och sen att förslag nummer 2 kommer ge lite mer pengar. Det här var metod nummer 1. Nu ska vi visa metod nummer 2 då. Då räknar vi med förändringsfaktorn. Om man först får 6% ökning första månaden. Och så får man 6% ökning andra månaden. Om man multiplicerar de här förändringsfaktorerna med varandra så får vi 1,1236. Det blir förändringsfaktorn när vi gånger 1,06 med 1,06. Vad motsvarar detta av? Jo, 1,1236. Det är 12,36% ökning har hon fått på två månader. Om vi jämför den summan med 12% så ser vi att det är lite bättre alternativ 2. Så hon bör välja alternativ 2. Nu är detta en typisk matteuppgift i en bok. Så lite skiljer det inte verkligheten. Det är ju inte så stor meningen med de olika alternativen. De ger ju nästan samma löneökning. Så antingen så antar ni en månadslön på 100 kronor. Eller så ser ni svaret direkt i förändringsfaktorerna.